Välkommen till Svensk diktamen. Idag pratar vi om mediernas roll i Sverige. Vi går igenom vad fria medier betyder. Vi tittar på offentlighetsprincipen. Vi lär oss om olika slags medier. Och vi pratar om källkritik. Vi börjar med vad medier är. Medier kan vara tidningar, radio och tv. De kan också vara internet och sociala medier. I medier sprids nyheter, kunskap och information. Medier påverkar alla människor i samhället. I en demokrati är medierna fria. Det är en viktig princip. Vad betyder fria medier? Det betyder att staten inte kan bestämma vad som sägs. Ingen politisk makt kan styra innehållet. Medierna informerar om nyheter. De är en plats där människor kan diskutera fritt. De är också viktiga för nöje och underhållning. Journalister ska kunna granska makten. De ska granska politiker och andra maktpersoner. För att hjälpa journalisterna finns offentlighetsprincipen. Vad är offentlighetsprincipen? Den betyder att allmänna handlingar är offentliga. Vem som helst får läsa dem. Om de inte är hemliga förstås, då kallas de för sekretessbelagda. Journalister kan begära ut handlingar från myndigheter. Det kan vara e-post och andra dokument. På så sätt kan de granska hur beslut har fattats. Staten ger ekonomiskt stöd till nyhetsmedier. Stödet går till dagstidningar och andra medier. Det gör att det finns många olika röster. En person får lämna uppgifter till medier utan att straffas. Man har också rätt att vara anonym. Det kallas meddelarskydd. Tidningar, radio och tv har en ansvarig utgivare. Den personen är juridiskt ansvarig för innehållet. Utgivaren måste följa lagar om förtal och kränkningar. Journalister ska kontrollera sina källor. De ska använda flera oberoende källor. Nu ska vi prata om olika slags medier. Det finns privata medier. De drivs av företag. De finansieras med reklam. Exempel är dagstidningar och kvällstidningar. En del tidningar säljs i butik. Andra kan man prenumerera på. De flesta tidningar finns också på internet. Där uppdateras nyheter många gånger per dag. Det finns också kommersiella radio- och tv-kanaler. De tjänar pengar på reklam. Vissa kanaler tar betalt av tittarna. Nu kommer vi till public service. Public service är något speciellt för Sverige. Det finns 3 public service-företag. Sveriges Radio förkortas SR. Sveriges Television förkortas SVT. Utbildningsradion förkortas UR. Public service har ett särskilt uppdrag. De ska vara oberoende av politiska intressen. De ska rapportera om samhället. De ska låta olika åsikter komma till tals. De får inte välja sida. De ska ha ett brett utbud. Det ska finnas nyheter, sport och kultur. De får inte tjäna pengar på reklam. De finansieras genom en avgift via skatten. Syftet är att alla ska ha tillgång till saklig information. Oavsett var man bor. Oavsett hur mycket pengar man har. Nu pratar vi om webb och sociala medier. Vem som helst kan skapa innehåll på internet. Man kan skriva på sociala medier. Man kan göra videor. Man kan starta en blogg. Men innehållet på internet kontrolleras inte lika hårt.
Det kontrolleras inte som i andra medier. Därför är källkritik viktigt. Vad är källkritik? Det betyder att man kontrollerar information. Man ifrågasätter om det man läser är sant. Tyvärr är inte allt som publiceras korrekt. Falska uppgifter kan spridas snabbt. De kan påverka vad människor tycker. Därför måste man vara källkritisk. Man ska kontrollera vem som står bakom informationen. Man ska kolla om källan är pålitlig. Man ska se om flera källor säger samma sak. Det hjälper oss att veta vad som är sant. Nu sammanfattar vi. Medier är tidningar, radio, tv, internet och sociala medier. I Sverige är medierna fria. Staten kan inte bestämma vad som sägs. Offentlighetsprincipen gör att journalister kan granska myndigheter. Det finns privata medier som finansieras med reklam. Public service som SR, SVT och UR finansieras via skatten. Alla kan skapa innehåll på internet. Därför är källkritik viktigt. Man måste kontrollera om information är sann. Det här var mediernas roll. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.